helvete! Nu spelar jag fan in där. Vad är det? Det är fan i... Kan ju komma ut från huset också. Nej. Sätt dig på den här och se om det händer samma sak igen. Nej, helvete! Nu kom den in i huset igen. Tack! Ah! Flög fan jag på... Helvete! Du sitter i den här jävla vagnen också. Där är den! Fan, den flyger fan iväg! Den syns inte så bra på kameran. Nej, jag springer närmare. Var det normal nu? Var är den? Sätt dig på den igen då. Ska se om det händer samma sak om jag sätter mig på den då. Vad i helvete? Nej, nu vart den ju normal. Nej, helvete. Fan, jag följer av. Fan. Du måste ha gjort någonting, jag vet inte fan. Nej. Nu vart den normal igen. Nej. Vad fan. Nej. Nu får ploppa fram för mig. Wow. Fan, den kastar ju bara av mig hela tiden. Fan, här måste jag hålla på och klippa och grejer sen. Vad är det för jävla muffvagn? Nu står jag på den också. Här. Nu tror jag den funkar. Ja, samma här. Vad är den där? Tog den vägen ur då? Där. Så jag kan sätta mig på mig nu då. Nej! Helvete. Nej! Nu står den i luften. Nej, ni dog också.